Jag är väldigt välkomna till ett härligt liv denna afton. Jag sitter och väntar på att musikalartisten Peter Jöback ska anlända till Arlanda. Det gör han om bara något ögonblick. Ja, han är redan inne i tullen. Vi har en överraskning som väntar på honom där. Det är ju inga riktiga tulltjänstemän. Det är ju mina medarbetare som ni säkert förstår. Och snart förstår han vad det går ut på. Så ska vi se. Du har packat den själv. Ska vi göra? Precis. Du har en telefon här. Hallå. Är detta Peter Jöback? Ja, det stämmer. Hur står det till? Ja, jättebra. Ja, det var från tullinspektionen det här. Vi har fått vissa tips om att du inte bara har rent mjöl i påsen. Men det finns ett sätt att undslippa diverse straff. Ja, det är väl ett straff i sig kan jag väl tycka. Det är om du kommer till studion hos TV3 på ett härligt liv. Ja, då ska vi utröna om du har haft det eller inte. Jag hoppas verkligen du ställer upp. Det är väl okej. Ja, men då ses vi i studion. Okej, tack snälla. Välkommen till studion, Peter. Jag tycker att... du vet ju aldrig vad som kommer att hända när de sitter här. Precis. Varsågod och ta plats, Peter. Tack. Så tycker jag att vi tar och börjar. Du döptes till Peter Arne Jöback, född den 6 juni 1971 i Stockholmsförorten Farsta. Du växte upp i Täby och flyttade vid 15 års ålder till brodern Mikael på Södermalm i Stockholm. Du är enligt utsago mycket pedantiskt lagd, gillar heminredning, favoritmaten sushi och framförallt så förbrukar du halstabletter i en väldig fart. Den första rollen i en stor uppsättning fick du redan 10 år gammal i musikalen Mio min Mio på Folkan i Stockholm. Året efter fick du en roll i Sound of Music på samma teater. Ja. Fick du se några klipp ur herr Jöbacks liv. Som jag nämnde här avslutningsvis så... tillbringade du en del tid i din ungdom på en viss teater i Stockholm på Folkan? Ja, precis. Ja. Jag tycker att vi ganska omgående tar in kvällens första gäst som du hade att göra med just på denna teater. Välkommen in, svensk musikals primadonna absoluta kan vi nog säga, Ulla Sallert. Välkommen Ulla. Tack så hemskt mycket. Ja, det verkar som att du och Peter har kommit att bli ganska goda vänner med åren. Ja, det börjar ju för, vad är det, 15 år sedan nu. När vi spelade tillsammans Sound of Music på Folkan. Och du sjöng med barnen där. Och jag minns ju dig på en gång när vi repeterade och så vidare. För du hade framförallt hade du den starkare rösten än alla de andra. Och så var du glad och öppen. Och det fick jag erfara många gånger därför att du kom ju upp till mig och hälsade på i logen. Lite då och då. Och berättade saker och ting. Och sen en dag så kom du upp och visade att du hade fler talanger än att sjunga. Vilket ju inte var det minsta. Och kom och gav mig en present. Och den har jag med mig här. Ja. Varsågod. Och på den står det så här som gjorde mig väldigt, väldigt glad. Puss och kram till världens snällaste Ulla från Peter Jöback. Och den är mycket personligt gjord. Den kanske inte är direkt porträttlik. Jag gjorde i Abedissan. Men den är mycket personlig och den är jag väldigt glad att ha på mitt hemma. Ja, du hade lagt ner väldigt mycket tid på den i alla fall. Ja, verkligen. Det syns det som. Ja. Det var så roligt, för jag övat på min autograf här. Och ja, den är jag medveten om vad värdefull den är idag. Ja. Vad tyckte du om att jobba med Ulla då? Oj, alltså, det var, jag har lärt mig, jag är ju självlärd, men jag har ju lärt mig mest av att se andra artister arbeta. Jag kommer ihåg att jag stod och kollade på Ulla när hon jobbade på scenen och jag menar, jag har lärt mig jättemycket av Ulla. Ja. Och sen så gick jag och sjöng hos Ulla ett tag också på gymnasiet. Jag ringde upp henne.
Ja, ja, och sa att jag ville komma hem till Ulla Sjöngren. Ja, det gjorde det. Då var du redan på gång så stort. Nej, men jag vill säga avslutningsvis för min del här att det var bara så där självklart att man kände nämligen att Peter trivdes på scen. Han var hemma på en gång och hade en glädje och en utstrålning omkring sig redan från början. Så det var bara nästan självklart att det måste gå så här. Och du har följt Peters karriär sen de ja, år? Ja, självklart. Så jag har sett alla saker som du har gjort här hemma. Gratulerar dig varmt till din stora succé nu. Men Peter, din karriär tog ju inte direkt slut i och med Sound of Music. Nej. Tvärtom. Det är dags att gå vidare lite grann. Ja. Kanske den här bilden kan ge dig en vink om vad som komma skall. Snövit. Ja, vad är det för någonting då? Det är Snövit. Jag spelade Glader. Och då fick, jag faktiskt min första recension i Svenska Dagbladet. Så var det Gabby Wigart som skrev något sånt här att Peter Jöback, en rund och dansant liten kille. Sådär. Möjligtvis om vi kan höra hur det lät vid detta tillfälle också. Ja. Kan vi det? Vi säger väl välkomna in till killarna som var med dig också. Kom igen allihop! Bengt Stenberg, Erik Lindgren, Joakim Dahlberg, Niklas Ryget, Johan Nordberg och Marcus Ellerot. Tack. Tjena. Välkomna hela gänget, säger jag. Sitt med. Jag tänkte att vi i tur och ordning skulle kunna dra vilka dvärgar det var ni spelade. Om vi tar det från vänster till höger. Ja, kan vi börja med mig då. Jag spelade Butter. Ja, jag var Blyger. Och jag var Trötter. Och jag var Prosit. Jag var Kloke. Och jag var Toker. Ja, och det lämnar kvar då till Peter att vara? Glader. Glader. Mm. Var det någon speciell anledning till det? Du jag alltid, vet inte. Ja, men du har väl alltid varit ganska... Han var väldigt glad. Glad alltid. Och positiv. Ja, verkligen. Det var väl, jag känner att de här egenskaperna som vi hade, det väl har liksom bollats ut på ja, som var mindre då. Mm. Och glad är det. Ja, det är en bra epitet. Verkligen. Ja. När du var 15 år sedan, Peter, några år senare, så började du dansa bakom artister som bland annat Lena Philipsson och Anki Bagger. Ja, det var lite senare faktiskt. Ja, det var ännu senare. Ja, men ja, nästan 16, kanske 17. Nästa steg i karriären efter detta tillfälle förde dig till Norrköping och musikalen Här och nu. Ja. Och en man som i allra högsta grad var inblandad i denna produktion ska vi nu välkomna in. Välkommen Bo Vasslesson. Välkommen Mose. Tack. Du kan väl berätta lite grann om din roll i den här uppsättningen och vad var det för typ av uppsättning framförallt? Ja, det var en ungdomsmusikal. Du får ju hjälpa mig lite alltså, för jag har dåligt minne. 1988. Mm. Och jag skrev musiken och producerade till viss del också. Det var mitt jobb. Och Peter, vad hade du för roll i? Jag spelade alban. Gjorde jag inte? Min pappa är alban. Ja, just det, jag kommer ihåg. Det var en slags West Side Story. Ja. Och lite kärlek mellan två gäng som inte skulle få och så vidare. Ingen Sjöstrand skrev manuset, minns jag. Mm. Lisette, du jobbar också med Peter redan vid den här tiden, 1986. Ni har ju sedermera också turnerat med Musical Express bland annat och hade gruppen Stage 4 tillsammans med Lisa Nilsson och Andreas Lundstedt. Och dessutom så har ni varit ett par privat också. Kan inte du berätta någonting? Det har varit så lite puttinuttigt och gulligt här nu och då är allt det så bra. Berätta något om Peter som jag inte redan vet. Först det här med halstabletterna. Det är ju sådana vicksblå som du lever på. Mm. Får titta på tungan, du är säkert blå. Nej, men jag är sjuk nu. Där var de. Nej. Sen, vad som kanske inte folk vet om Peter, det är att han älskar vackra saker. Vackra kvinnor, gärna i vackra underkläder. Ja, så där ja. Ja. Vi ska väl naturligtvis också ta och titta på hur det såg ut vid detta tillfälle i Skandia teatern i Norrköping 1986. Varsågod, titta på monitorn. Det ingår i mobbningen. Jag är ledsen, men adressen har jag ej. Har en egen adress,
Jag är ledsen men jag måste säga nej. Fast jag ville vara en kille med adress. Jag är ledsen på att sakna min adress. På att vakna under pressen igen. Ja, men det roliga med Bosse är att vi har fortsatt att jobba. Bosse skriver musikaler, jobbar jättemycket och försöker svenska musikaler. Så vi har ju följt varandra länge nu. Hur kom det sig att det blev just Peter som fick rollen? Hur hittade ni Peter? Ja, vi hade audition. Ja. Och så kom det några stockholmare då. Ja. Tyckte vi då. Och så kom Peter in och så, han var väldigt koncentrerad. Och jag satt där på en stol och så var en kille som spelade piano. Och så hade du noterna till Anthem. Mm. Och satt en gång och sjunga. Och så tänkte jag här inne, otroligt fantastiskt. Mm. Men det visade inte jag. Anthem ur Chess ska vi nämna. Ja, just det. Men det han gjorde var att han gick ut innan jag sjungit den högsta tonen och gick ut bara. Ja, men efter 8 takt hade jag ju bestämt mig. Och så sa tack, det är bra. Och då tittade han på, då säger han så här, jag kan väl åtminstone få sjunga färdigt. Ja, jag reste ända från Stockholm. Ja, så var det klart. Att du valde just Anthem som nummer där. Hade det någonting att göra med att du naturligtvis gillade Chess, men också Tommy Körbergs version av låten, ja, kanske? Ja, precis. Nej, men det har varit sådär, när jag hörde det Anthem första gången sådär, så var det rätt kul. Tänk om man någon gång själv skulle få göra någonting eget och något sådär musikalstort. Och, så att det var verkligen... Mm-hmm. Och Tommy gillade du naturligtvis. Ja. Duktig. Ja. Jag tycker att du får säga det till honom.